Maxim Matushkin, ni vinner mot Malmö med 4-0. Inget snack om saken. Ja, vi har en bra match idag. Det är väl våran klart bästa match för säsongen. Och, ja, det är skönt. Vi börjar få lite bitar på plats här och få känna lite trygghet i grunderna så att säga. Så att, ja, vi har en bra match idag. Många krigar oerhört mycket och en riktig laginsats tycker jag. Hur har det varit annars under försäsongen för er? Ja, men det har varit lite upp och ner. Vi har väl två matcher där vi har rätt stora dippar. Sen så har vi var iväg i Schweiz i 4 matcher på 5 dagar där. Och gjorde 3 riktigt bra matcher mot 3 NLA-lag tycker jag. Lärde oss ganska mycket. Lite annorlunda hockey, men försöker hitta vår identitet som grupp. Och är rätt många nya och sådär. Så att... Nej, jag tycker vi kom en bra bit på vägen och få lite kvitto idag också. Så att det var oerhört viktigt för gruppen tror jag att vinna idag. Vad kommer utmärka KHK i år? Är det samma som vanligt, ett skridskostarkt jobbigt lag att möta? Ja, men det tror jag. Det tror jag om du kollar idag. Liksom, vi har Söder, Granlund, Wiklund. Vi gjorde exakt samma arbete i fjol. Och idag så, alltså, vet jag vill inte kliva ut på träning och möta dem. Så att jag förstår hur det är för motståndarna. Och det är lite signifikativt för vårt lag. Vi har väl återigen inte de här jättespetsarna. Utan vi försöker ha en bred trupp och jobba som ett kollektiv. Och det tror jag kommer vara KK i år. Så att ja, det ska bli spännande. Men ni har ändå lite spets. Nya backen Julian Brulet tycker jag ser rätt fin ut. Absolut. Jo, men alltså, förstå mig rätt. Vi har värvat in jättebra spelare och vi har bra spelare kvar. Men det kanske inte är de här på pappret att liksom, oj, han kommer stänka in 50 mål. Om du förstår mig vad jag menar. Men absolut, vi har fått in jättebra spelare och Julian är ju en av dem. Och han har ju rutin från NHL och det är ju inte för inte man kommer dit. Liksom. Så att det är klart det är en riktigt bra back. Och det är flera andra som kommer in och vi har Henrion och Hoppsalfält och jag kan nämna hur många som helst men ganska många som är revanschsugna och ja, jag tror vi kan bygga ganska långt på det. Och din egen, för egen del, var ser du dig själv i det här laget som en av toppbackarna, eller? Nej, men det, alltså, man vill ju alltid spela så mycket som möjligt och det tror jag om du frågar en av alla andra 8 backar, de kommer säga samma sak. Man vill spela så mycket som möjligt, man vill bidra och ja, min roll kommer att vara liksom att försöka bidra lite offensivt och lite numerärt överläge och sådär. Sen måste jag bevisa som alla andra. Och, alltså, kommer inte jag leverera och prestera, då kommer någon annan ta min plats. Men det är klart att jag vill spela så mycket som möjligt och hjälpa laget. Men ja, som sagt, det gäller att visa framfötterna också. Vad tror du om klivet från Allsvenskan till SHL kontra det klivet du tog förra säsongen, Division 1 till Allsvenskan? Ja, men jag tror väl att det är ett lite större kliv. Samtidigt så får man inte ha för mycket respekt. Men det är just de här sakerna när du gör ett misstag. Då smäller det. Och man får lära sig liksom när man ska, alltså, framförallt för mig som ska vara kreativ. Att man måste göra det i rätt lägen. För slår jag bort en puck, då kommer det straffa sig. Och det ser man liksom på Malmös lag också. De är och hugger direkt, även kanske de inte gör sin bästa match idag. Men man ser liksom spelarna skickligare individuellt. Och ja, strukturen är ju också lite mer liksom coachat så att säga. Så ja, det är ett stort steg. Men fan, det är hur många som helst som har tagit det steget. Så att det är klart att jag vill vara med och göra avtryck. Hur mycket längtar du till den 16 september? Otroligt mycket. Det ska bli riktigt kul och man känner ju på lite grann i stan och sådär. Så att ja, adrenalinet börjar så småningom komma igång här. Så att ja, det ska bli kul.